Henk TV würde rufen. Telen Kovacar som var i fyra steg och trodde att han tryckte där. Skulle bära in och se. Men då hon kom tillbaka efter exakt samma timme var det borta. Kan man ta till sig och rita? Kan man gjort det? Här får jag tillbaka ett helt annat syn än det är jag vet är. Och allt garderoben då kan säga att här må vi regna med svinn och med fläcka och flänge. Men Rita kan inte förstå att hon har varit borta så länge. Jag är minst lika knäckt. Peker på alla de tuffaste livan som förde förbi och sitt se. Sån var det livet jag hade för lite fiction. Då är det hon Laila förbud. Om att läppstiftfärgen hon alltid har brukt är gått ut. Rita efter livet sitt Laila efter livet stift. Rita säger att livet var så rent och utan flänge. Säger att då hon lade från sig var hon inte borta länge. Men det var hon.